sitter jag med en filmregissör. Här sitter jag med en legend. Och vi ska tillsammans, eller jag ska med, få vara med, tack, jätteroligt att vara med i den här killens, den här mannen, den här regissörens kommande film. Legend of the Dark Rider. Och hämta upp all form av historia, all form av grymhet, all form av känslighet, all form av blodtörstighet, all form av vacker enkelhet inifrån och ge det till kamera som i sin tur förstår upp det, och så blir det någonting för andra människor att vara med om. Du har skrivit och jag får använda ditt språk, får jag göra till mitt, så att det liksom är ingen tvekan om vem som det är. Jag får, så får säga dina tankar, och det är ju en stor ära i sig. Det är bra, det är roligt. Det ska bli jättekul att utmana Börje på att få göra något helt nytt också. Som man kanske inte har nosat på förut. Och det är sällan man får, när man kommer upp i åldern, att man får den chansen kanske. Jätteroligt. Jätteroligt. Så ses på Legend of the Dark Rider. Yes. Börje Ahlstedt, va? I mean.